För att kunna ge dig bästa service vill vi att du först gör några val. Vill du ha hjälp? Tryck 0. För barn och familj, tryck 1. Alla våra arbetsförmedlare är för närvarande upptagna. Du placeras i kö. Du har plats 99 i kö. Har du blivit diskriminerad? Tryck 1. Sjukdom eller olycksfallsskada? Tryck 3. Alla våra handläggare är för att avsluta samtalet. Tryck 3 i kö. Det blev tyvärr fel. Tack för samtalet. Hejsan. Jo, jag vill hjälpa dig med att komma härifrån för du står mitt i en korsning. Ja, tack. Nej, jag står på trottoaren. Ja, nu står han i kollektivkörfält. Detta verkar vara en riktig sån rättshaverist. Han får inte ens trafikera det körfältet. De allra flesta ändå brukar bry sig, men sen finns det de här undantagen. Jag kan gå över här och titta på den här sidan. Människor skapar system för att tillgodose sina egna behov. Det är en naturlig process. Människor som har gemensamma intressen sluter sig samman, organiserar sig och agerar tillsammans. Problemen uppstår när de här systemen blir så effektiva att de börjar få sitt eget liv. Då blir vi plötsligt systemens fångar. Om ditt ärende gäller ett akut livshotande tillstånd, ring 112. Den 4 december 1791 så bjöd Mozart in några av sina vänner. De skulle sjunga Lacrimosa-satsen. Han var förmodligen mycket, mycket, mycket sjuk och trött och blev väldigt rörd så att han orkade inte sjunga längre. Och sen fanns det inte fullständigt skrivet heller. Efter några timmar så dog han. Mitt i natten den 5 december 1791. Och efter Lacrimosa-satsen så har vi bestämt att vi ska ha en tyst minut. Och inte i första hand för Mozart, utan för att det handlar om döden. Ja, hjärta Martin. Hej, du, jag står vid en biljettautomat som visar fel tid. Den visar 16 minuter över 16. Och handterminalen är 16.22. Och då ber vi er av hela vårt hjärta att ni håller snyggt och rent omkring er. Släng inte fimpar och papper och sånt. Och ni som har då kammat hundar och ställt till det på det sättet, plocka upp allt det hundhår som ligger där. Den här nya tanden som kommer att komma, den kommer att komma upp innanför den här tandraden som du ser här. Men hon ska inte ha en tand till den, hon har 6 tänder. Ja, den har ju en kanintand här ju. Som ska komma upp, den kommer komma upp innanför. Ofta. Och det är vad vi kallar för en abnormitet.
Det är de här nya bestämmelserna som har kommit. Okej. Okay. Och det gör att man ger inget pris till sådana hundar. Okej. Okay. Det har varit någon sorts hybris under många år. Att man kan negligera naturen. Man kan alltså köra på med att använda mycket av naturens resurser utan att det händer någonting. Märkligt nog så har man väl kanske inte sett det när det gäller människorna som resurser och människorna som en del av naturen. Utan där är det fortfarande någon sorts hybris att man kan använda människor hur mycket som helst. Jag sitter i bilen och kör till jobbet. Och så är det nästan, alltså jag får en sån tanke i huvudet som säger pengarna eller livet. Jag kör klockan är 7:50 på morgonen. Jag kommer precis ihåg var det är och så tänker jag, vadå pengarna eller livet? Jag tänker, du måste ju jobba så du får pengar för att du och din familj kan leva. Det var ingenting som jag liksom kände att jag hade något val, så är det ju. Men så får jag liksom tillbaka i mig. Ja, men om du inte har något liv behöver du inga pengar. Och den känslan, än idag får jag sån liksom gåshud vid den, för den var så otroligt stark. Och jag kunde inte göra så mycket med den då, för den... Jag hade inget sammanhang för att hantera den känslan, den bara var där. Och sen ett par dagar senare när jag vaknade på morgonen så kände jag mig helt osammanhängande. Jag kunde knappt förflytta mig från ett rum till ett annat. Vem fan vill jobba mellan 8 och 6 varje dag när man är småbarnsförälder i karriären? Alltså det finns ju massa sådana här krav som är egentligen fullständigt vansinniga sett utifrån individens perspektiv. Men som är en nödvändighet varför man ska vara en framgångsrik individ, va? Och bli en framgångsrik människa. Så att jag vill påstå att väldigt mycket av det vi gör som människor idag, det ville vi nog egentligen helst inte göra. Och det är klart att det är lätt att säga då, man kan säga, men vi måste väl försörja oss. Ja visst, men det är precis det jag menar. I och med att vi måste försörja oss så måste vi delta i ett spel som vi delvis inte vill vara med på. Du placeras i turordning. Du har plats 65 i turordning. Ja, nu står vi utanför stadshuset här i Malmö och det är här våra beslutsfattare sitter. Är inte så, Lars? Mm. På fjärde våningen. Ja. Gatukontoret. Ja. Våra uppdragsgivare. Yes. Det är någon som talar om för hur vi ska utföra uppdraget och... Det är någon som talar om för oss hur vi ska utföra uppdraget och vad som ställs för krav på oss när vi är ute. Och så ska ni tänka, eftersom vi ska stå mycket, att vara så snälla mot kroppen som möjligt. Stå med lite mellanrum mellan skorna, fötterna. Inte knäna för sträckta, inte så, utan lite lösa. Och sen så att man liksom, hej, ska du vara med och sjunga? Jag kommer ihåg ett tillfälle, säkert något år eller två innan, vi sitter vid köksbordet, jag och min man, och det är en lördag morgon. Så säger han till mig, vad vill du göra idag? Jag kommer ihåg att jag blev förbannad på honom. Vadå vad jag vill göra idag? Det är väl helt irrelevant vad jag vill göra idag. För vi måste handla och städa och fixa med ditten och datten och så. Så bara det att han överhuvudtaget tog upp det på agendan. Det kändes som ett hån på något sätt. Och jag vet ju att han menade med största välmening. Men jag kände att det har väl inte med saken att göra, för det kommer inte få plats ändå.
Så vi har gjort ett gediget arbete. Jajamensan. Idag. Tror du vi får höra det när vi kommer in? Det är en klapp på axeln. Ja, också en guldstjärna på axeln. Ja. Mm. Slutet av 90-talet som det här med utmattning började bli väldigt, väldigt omtalat i Sverige. Och sen upptäckte jag när jag tittade på det här med att använda natur i behandlingen, så stötte jag på ett par personer som använde det här i början på 1900-talet och slutet på 1800-talet. Men då hette det inte mental utmattning, utan det gick under andra namn. Men det var alltså väldigt stort då också, det här att folk klappade igenom, inte kunde arbeta för att de var bara så trötta, de var bara så ledsna. Det var jordbrukssamhället, det svenska jordbrukssamhället klappade ihop, kan man säga. Då, slutet på 1800-talet, början på 1900-talet. Och nu är vi inne i en fas där industrisamhället klappar ihop. Begravning till ett rimligt pris. Tryck 1 om du vill komma till din närmaste återförsäljare. Eller tryck 2 om det gäller en annan ort. Och under industrialismen, då är det två dominerande normer. Den ena är den tekniska normen, eller det tekniska imperativet. Att det är någonting mer funktionellt, så är det bättre än det som tidigare fanns. Den ekonomiska normen, är någonting effektivare, så ska det införas i förhållande till det gamla. Vad vi då missar, det är alltså att en ökad effektivitet och en ökad funktionalitet kan skapa då negativa konsekvenser, bieffekter. Vi ser alltså inte de människoliv som förspills. Vi ser inte den natur som förstörs när vi rusar fram efter de här normerna. Utan vi ser bara så att säga den kortsiktiga framgång som ökad teknisk och ekonomisk utveckling har gett oss. En dag satt jag åt i matsalen på jobbet med några kollegor och maten fastnade helt bomstopp. Och de fick hjälpa mig och kom iväg och kräkas upp maten. Då insåg jag att jag skulle inte gå och äta lunch mer så med mina kollegor. Eller jag började undvika att göra det, inte så riktigt medvetet, men jag sa nej, jag kommer sen, eller jag gick och tog en soppa eller någonting sånt. För det där vill jag inte utsätta mig för. Men jag satt aldrig det samma med att jag levde ett liv som inte, alltså, där det var för mycket saker i det. Att jag var en stressad tillvaro. Det hängde inte ihop för mig. Jag hade inte den insikten, den kunskapen. I min värld så handlar det väldigt mycket om hur samhället fungerar, vad det finns för normer som råder, hur företaget när man är fungerar och hur individen fungerar. För mig hänger alla de här tre sakerna hänger ihop. Jag kan inte peka ut att det är det eller det, utan det är helheten som jag ser det. Där jag omedvetet insåg att, eller jag har insett efteråt, men där jag rätt så snabbt insåg att samhället kunde jag inte förändra just då i alla fall. Företaget var också lite för stor
stort att ta mig an. Utan vad jag kunde göra var att titta på hur jag hade, hur jag fungerade med saker och ting. Och det var där jag började min resa till att, att använda min egen mage som kompass istället för någonting annat. Men sen är det vad spelar du från början? Nej, det är inte president. Hej då. Jag tar den här. Idag ger de system människan har byggt upp inte några realistiska alternativ för de människor som ingår att ta några egna beslut, att påverka de här systemens innehåll. Och därför skriker ju människan efter behovet av delaktighet. För man har inget, man vill påverka, men man har väldigt små möjligheter idag. Och det, sen säger man, ja, men vi lever ju i ett så demokratiskt samhälle, gubevars och så. Men visst, vi kan rösta och vi kan göra vad vi vill i vårt samhälle. Men systemen vi har byggt upp är så rigida att människor har så små möjligheter att ta några egna initiativ. Man kan inte gå utanför systemnormerna. Det är ju jätteslitningar i samhället idag. Det är ju ett jätteberg med folk som blir utmattade. Det är ett sånt litet skört skal runt varje människa idag. Ditt referensnummer i beredskap. Det finner du på brevet som vi skickat till dig. Det var i början så jobbade jag inte så mycket med Lars. Jag kände inte till honom på det viset. Så att, men det var ju det också att jag jobbade, trivdes bäst att jobba själv. Ja, det var ju det också. Så att, och jag har alltid varit lite av en parhäst, så att säga. Jag har alltid varit jobba med någon. Jag tycker inte om att gå själv och jobba. Jag tycker att dels går tiden fortare och dels så känns det tryggare och bättre att ha en kollega att arbeta med. Jag kan inte bara äta, men man får gärna sitta, för nu kommer maten fram. Är det inte nödvändigt med mig? Vad ska du ha? Jättefint. Kan vi inte lägga in det i brasan? Se vad som händer. Ja. Jo. Jo, nu ska vi se. In i brasan. Nej. Hur mycket ska jag gå på den här glad i magen vägen? För jag vill ju vara en del av samhället. Jag vill fungera som en bra mamma för mina barn. Så att det är ju alltid kompromisser. Men än så länge har jag inte stött på att det inte... Det finns alltid val. Martin trivs på sitt jobb. Han gör ett jävla fint jobb. Men jag gör också ett bra jobb. Men jag trivs inte så bra som honom. Men inte så att det är fel på arbetsplatsen, det är fel på mig. För jag kan inte anpassa mig så som Martin har gjort.
Jag klarar inte det. Och på lördagen så åkte vi till Slottsskogen. Och vi hade väl gått där och, vad säger man, nojsat lite och så. Och sen så tror jag att jag gjorde så att du klev upp på en sten. Så att vi stod ungefär jämn höjd. Och där pussades vi för första gången. Och då kände jag att det var, ja, det var liksom, det var starkt. Missar man någonting så säger jag datorn ifrån. Vad man missar då. Det är rätt så bra. Jag var ganska ny här då. Och så på en gata i Malmö här, runt sig vilken. Så var det ett fordon som stod mot färdriktningen, alltså på andra sidan om vi står vad jag menar, va? Ja. Och jag rapporterade fordonet och satte lappen på rutan i vanlig ordning. Där kommer ner en kvinna med två barn. Och skriker åt mig. Nej men herregud, gör inte så här mot mig. Jag får stryka min man när jag kommer hem. Och hon börjar stortjuta. Och barnen de börjar gråta. Kvinnan gråter ännu mer. Så jag blev ju rent ställd ju. Jag tänkte, det här tar jag tillbaka. Så jag gick ett steg fram och tog den här boten och sa nej. Kör hem då i lugn och ro. Ingen ska skada dig när du kommer hem. Och sen tyckte jag gjort ett bra jobb. Kvinnan slänger in sina ungar i bilen, gör en U-sväng på gatan. Och sen sackar hon in så tittar hon på mig och så gör hon fingret åt mig. Vår hjärna är ju så full av processer som ska logiskt bearbeta saker och ting. Men för att ta de rätta besluten så måste ju känslorna finnas med. Om man inte tar sina beslut i både en känsla och ett intellekt, ett förnuft, så blir det fel. När hinner man vara i nuet? Det är ju alltid så att man ska vara i framtiden eller i baktiden. Så man slits i det här. Att inte kunna vara i nuet. Att hitta den där känslotonen. När folk är osäkra, som nu den här tjejen, hon är väldigt osäker om hon får stå här eller inte. Och istället för att fråga mig så kör hon bort och parkerar där på T-skivan. Men så fort vi har skapat regler så fråntar vi individerna ett eget ansvar, moraliskt och etiskt ansvar att ta ställning i den fråga som gäller. Utan i vår tid lever vi efter en regeletik som säger regler är till för att följas. Punkt slut. Varför vi ska följa dem, ja det har vi glömt och det har vi tappat på vägen. Och börjar vi tvivla på varför vi agerar som vi gör, om vi följer system eller om det är vår egen vilja. Ja, första steget i en sådan förändringsprocess, det är att vi börjar reflektera och ställa oss frågan, varför gör jag egentligen så här på det här viset? För mig var det så, ja, men vi måste ställa i ordning på diskbänken. Och det är ju, för mig var det liksom en symbol på att jag behövde ha koll på läget. Ordning på tingen liksom. Det manifesterades på den ytan eller vad man ska säga. Men idag märker jag att om jag har stökigt på diskbänken och jag mår bra av det, då har jag det bra. Så när jag känner att nu måste jag städa på diskbänken, då vet jag att jag har för mycket i mitt liv.
Är det din bil då? Ja, det är det. Ja, ja. Vad kul det är. Ja. Det blir lite övervåldigt. Det blir det. Om en timme drygt. Ja, precis. Inget då. Tack. Så kommer de ju underfund med vad som var fel. Det kan handla om att egentligen ville jag ju inte bli det de är. Lärare till exempel. Det är ju min mamma som har projicerat det på mig, att jag ska bli lärare. Det är ju inte jag. Jag försöker leva min mammas liv eller min pappas liv. Kanske de som är poliser och så vidare. Så att det är väldigt vanligt att de kommer underfund med att de har inte styrt sina liv, utan de har levt någon annans liv. Men när de kommer på det och vem de egentligen är, så är det ofta så att de ändrar sitt liv. Han är sjukskriven. Mer vet jag inte. Vet inte mer än så. Hejsan. Du är på väg eller? Oh, sorry. I'm gonna send you. Oh, sorry. I just arrived and bring my things. Your bag, yeah. Yes, and now I will park my car. Yes, that's fine. Okay. That's fine. That's okay. Okay. Parking forbidden, so it's fine. Okay. Yeah, they told me they have a garage and they bring my car there. Yeah, you just took the luggage in. Yeah. Exactly. Yeah. Okay. Have a pleasant trip. Thank you. Thank you. Bye. Jag vet som sagt var inte. Jag har bara träffat han någon gång på stan så här, och kollegorna har träffat på honom också vid olika tillfällen, men ute. Men annars, nej, vet inte. Hoppas han blir frisk snart. Bara. En doktor som vi träffade, när jag frågade, kan du förklara varför jag har fått cancer? Så sa han att det här låter ju inte klokt, jag är professor och det enda jag kan säga till dig, du har haft en jävla otur, grabben. Jag kan inte förklara på mer sätt. Och det klingade i mitt huvud så att, ja. Och sen på morgonen så kommer vi, sätter vi upp våra namn här. På vilket område man har valt, förmiddag, eftermiddag. Rött i förmiddag, grönt i eftermiddag. Om man ska gå, så skriver man sig på en lista. Och sen sitter man här i matsalen. Där vi även har morgonbriefing och kvällsbriefing. Där man går igenom vad som har hänt och ska hända. Så. Sen har vi en hörna där vi kan sitta ner och slappna av liksom, med soffa och så. Och man kan ta med en kanelsnäcka och ta det lite lugnt, softa. Så nu sätter jag den där. Om vi klickar här så kommer de skickas iväg. Skickas iväg då. Hänger jag. Skriver. Nu har de skickat iväg. Så ser det ut när de skickar iväg här. Så nu är den färdig för en ny dag. Måndag.
min sista stund kommer. Alltså. Nu är jag färdig. Nu tar det 50 sekunder så jag dör. Alltså den här, alltså man målar upp ett scenario så snabbt. Alltså. Det är inte många sekunder innan ambulansen är där och hämtar. Men under den tiden så går man igenom halva livet. Alltså. Herregud, alltså, vad det går snabbt. Och tänka igenom. Jag fattar inte själv om man kunde tänka så mycket. Så man är fruktansvärt rädd för att dö när man kommer dit hen där den kan dö. Just precis i det ögonblicket. Jag fick jättemycket tid och allt ifrån vår kärlek till döden som jag pratade om, alltså svåra frågor. Börjar ju då när man sitter ner så här, kom upp då. Så ett exempel var väl då att jag sa så här att jag, alltså det kanske låter konstigt, men jag är så fruktansvärt rädd för döden så att jag kan knappt liksom, jag kan inte överleva liksom, alltså det. Börjar vi prata om det då så kommer vi fram till det att men alla såna här lite konstiga tankar får komma upp. Alltså vi är ju ganska snabba och dumma då liksom, och gör man något fel så liksom, ja men sluta nu, det är väl fel väg. Så sa vi att vi är lite ödmjuka det, så att vi får ha våra konstiga tankar och så försöka möta varandra i det. Jag hade en bara igår eller förrgår. Och det var ju det när jag var så frustrerad här och jag sa att jag har inte cancer. Så att jag kan inte gå och lägga mig lika tidigt och gå upp lika sent och gå lika långsamt. Även om jag vill vara med Robban jättemycket så kan jag ju inte leva som helt cancersjuk, för då tappar jag ju helt mig själv. Och det kändes himla elakt att säga. Men samtidigt så, alltså, jag förstod ju då att du uppfattade inte så. Men jag vill så gärna vara med dig så mycket, men jag kan inte vara det fullt ut. För jag har ju inte cancer. Det var det som gick upp för mig. Och det var jättebra att få prata om det. Och det, för då blev det avdramatiserat. Som Abraham, som du har lovat liksom hela tiden det här tjatandet på något sätt, va? Ta det lite med lätthet och dans så, va? Normer är någonting som alltså är inbyggt i våra liv, i det sätt som samhället är organiserat eller företaget är organiserat, det sätt på vilket vi har uppfostrats. Sociologer pratar om att normer sitter i ryggmärgen, är internaliserade. Och det gör att normer får en betydelse först när någonting dramatiskt händer. Så normer aktualiseras i krissituationer. Det är då så att säga normen lyfts upp på en slags medvetandenivå. Innan dess så är det en del av vårt omedvetna jag. Någonting som gör att vi inte behöver tänka på hur vi ska handla i olika situationer. Jag förstod nog inte riktigt vad han menar. Så vad man menar med det där inne i väggen. Jag bara frågar honom. Vad är det som händer med mig då? Ja. Det är bättre att du berättar. Så berättar jag vad som hände på jobbet ibland. Och hur jag kände mig när jag gick på jobbet ibland och skulle göra de här sakerna.
Jag visste att idag kan jag få en spark i ryggen eller spott i ansiktet eller bli kallad för rasist och Gestapo och kukjävel och mitt på stan, alltså, kan de kalla mig vad de vill. Och jag kan inte göra någonting åt det. Jag är helt maktlös. Jag måste stå och lyssna på det. Det tog ett halvt år. Så slapp jag det. Du är placerad i kö. Var god vänta. En vänzon. Ja. Där är parkering förbjuden. Ja. Så att du kände till detta eller? Ja. Du chansar bara. Mm. Okej. Okay. Ja. Jag gör som så att jag tar att köra för denna gången. Okej. Okay. Tänker på det nästa gång att. Ja. Jättebra. Det var. Tack. Se för mig då honom. Han. Hejsan. Hej. En vänzon här. Så att du får flytta också. Det gör jag. Tack. Jag tänkte här nu när jag tog detta beslutet. Då tänkte jag som så att här sitter en man i den här Volvon. Och han kommer jag då tala om att han ska flytta sig. Och samtidigt stod den här damen lika mycket fel. Och då tyckte jag hon skulle få samma chans. Så att jag tyckte det var fel att fria en och fälla den andra. När de står lika illa. Så att här var det rättvisan. Ja, vill ni väga er eller? Hur ser du vägen nu? Vill vi jo, det är alltid roligt. Vi måste väga. Ja, vi klart måste väga oss. Så det håller vi på med jämnt liksom, när vi liksom kan kolla varandras kroppar. Så vi är rätt intresserade av varandras kroppar, är vi. 75. Jimmy den som är mest stabil, han brukar alltid väga samma. 85 då, och så lite skor då. Kolla exakt, det visste han. Nästa. Man får inte, man måste. Ja. Man måste. Lars kommer upp sig då, han kommer inte. Nej. Lars, är du? Nej, jag tittar. Titt. Man känner sina kompisar. Vad är rekord? 82,7. Ja, kom nu då. Nej, jag väger mig. Jo, kom nu. Jag vill ta han då. Nej, jag tar han då. Nej. Kom nu. Ja, ring och stanna. Nej. Ja, nej, det var typ så. Nej. Nej, men jag menar, någonstans måste vår relation ha utvecklats så att vi inte håller på med sånt här hela tiden. Därför jag bara är så jävla fett på hela den grejen. Varför då? Att det ska vägas och mätas och jämföras. Ja. Man kan få vara som man är. Nej. För min skull alltså. Nej, jag skulle kunna göra det för din skull. Men om nu ska du är cancer, Lars. Kan du inte väga det nu då? Okej okay, då. Ja. Vad ja. Vad tror du? Ja. Det är exakt samma. Jag känner mig ganska nöjd. Lars, tack då. Det var för din skull. Men det var sista gången. Det är här vi parkerar med våra egna tjänstebilar. De flesta patruller är ute nu och jobbar. Vilken nivå? Den här. Vi är ute och fotpatrullerar och hör en bil som tutar. Då är det väldigt sällan man vänder sig om. För att oftast när en bil tutar, då är det för att man ska räcka fingret eller göra grimaser eller någonting annat. Och det vet stort sett alla vakter inom kåren, så att det är likadant om man är ledig och man ser en kollega på jobb man vill mossa på, så vet man att tutar jag så kommer han eller hon inte reagera ändå för att man nonchalerar det. Även man hör det så nonchalerar man det, just för att
Ofta så är det ett finger man får då. Så för mig var det i alla fall så här att jag sa till mig själv på spegeln att hör du kille, nu gör du fan i andra människor och tänker på han som står framför dig. Och så gör du allting som du tycker är bra och roligt. Om säger dansa 7 dagar i veckan så gör det. Går du på disco 7 dagar i veckan så gör det. Bryr dig inte om vad andra människor säger. Gör någonting som du upplever som är enormt roligt. Och som du känner för. Vill du äta en laxmacka varenda dag som kostar 70 spänn mackan så gör det. Så sitt inte och gör någonting som du inte tycker om. Men rent juridiskt så... Man ska hårdra det så visst står han egentligen för infarten, det gör han. Men jag tycker, jag bedömer det här på platsen att det är så lite så att jag går efter biljetten här. Han får den chansen att gå och växla nu och lösa en biljett. Nu då, efter 23 år, utbildningen klar och vi ska få det skönt och barnen och allt sånt där, så går jag och får cancer. Hur mycket jävla nitlott har du tagit? Fast jag ser det inte riktigt så. Men du sa att lite så kan det kännas, ilska och irritation kring det också. Ja, det är för jävligt det här. Alltså, det är helt obegripligt. Jag kan ju tycka även om man har mycket pengar och så och tycker att 300 kronor inte är så mycket, så kan man ju ha betydligt roligare för de 300 kronorna än ställa sig på en plats utan att betala för sig. Det är... En biljett kostar 15 kronor timmen och han väljer att betala 300 kronor för 10 minuter. Så... Samhällsutveckling präglas just ofta av detta, att ett samhälle växer fram som en reaktion på det tidigare. Så när det tidigare samhället har nått sin kulmen och riktigt försett människan med vad den vill ha i det hänseendet, så har så att säga ett nytt samhälle börjat födas som en reaktion på det gamla för att utveckla nya egenskaper hos människan. Därför är jag optimist. Jag tror att det är något spännande som vi står inför. Om sen jag kommer att själv få uppleva detta, det tror jag inte. Men jag är ju bara en del utav en kedja. Mina barn och barnbarn framför allt kommer ju att uppleva ett helt annat samhälle än det som har kännetecknat den tid jag har levt. Jag har ju stunder här nu där jag inte kommer upp ur sängen. Alltså jag orkar inte resa min egen kropp. Och det är nytt va. Jag har varit matt innan och sånt. Men jag behöver hjälp av Susanne eller barnen att komma upp. Och jag kommer inte upp ur en stol. Så här svag har jag aldrig varit innan. Jag känner ju bara det att strålningen i magen och där nere på de här ländryckskotorna och sånt. Det kändes ju okej. Sen gick det ju så snabbt där när vi strålade hjärnan. Det förstår jag var akut. Alltså det känns som att... Lisa? Lisa? Är det din bil? Ja. Ja. Det är det. Du vet, det är en gågata.
Ja, jag vet det. Jag har rätt att stå utanför min fastighet i 5 minuter fri och urlastning. Väget är med marken, men jag saknar med sittningsrätt tyvärr. Jag kan inte göra mycket åt det, men jag har rätt att lasta i och ur. Det är helt rätt. Så du är på väg nu då? Ja, det är jag. Ja, tack för det. Hej då. Hej. Mm. Ja, ursäkterna är många. Slappna av riktigt i det sättet. Titta vad fisk där är i sjön. Det är massor av fisk. Det kan vara en laxöring som jagar dem så de går upp i ytan. Är det då månsken så ser det ut som ett silverband i hela hamnbassängen. Det är helt fantastiskt att se alltså. Och så är det bara att kasta ut dem man fiskar sill och så får man en massa sill. Helt underbart. Nej, men detta är... Nej. Det är det inte. Jag har stått här och haft uppsikt i gatan. Ja, vi gick in på det här stort och lilla bror och kom tillbaks. Ja. Ja, tyvärr. Va? Vad sa du? 500 från Gågå. Det har gått dit härna att vi måste alltså försöka skapa en motkraft underifrån. Att folk i gemen ställer sig upp och säger att man kan inte ta mer ifrån den enskilda människan. Utan det får... Man får underifrån försöka påverka systemen. Att man får sätta stopp.
Industrialismen är död. Solidaritet måste skapas mellan människor. Det gjorde det från början, men sen har det cementerats, institutionaliserats och dött. Och nu måste vi ha det tillbaka. Och det får vi inte inom ramen för ett organiserat politiskt system med myndigheter och annat som ska fixa detta. Glöm det. Vill du ha hjälp? Tryck 0. Är du inte tidigare kund, dröj kvar. När man utbildas, så vid utbildningen får man ju i stort sett bara veta vad som är svart eller vitt. Antingen så får man lov att parkera eller inte. Men alla som kommer ut och jobbar med det, de vet ju också att det finns en gråzon, så att säga. Ute i verkligheten. Att det är inte riktigt så enkelt som det står i boken. Skylt här på Kanalgatan 5. Ja, det är närmast och den ligger ut mot kanalen här. Ja, men det är bra. Det är jättefint. Tack ska du ha. Tack. Hej. Ja. Det är rätt vanligt att man kladdar över skyltarna så. Här brukar barnen uppskatta. Man trycker på de knapparna här så sprutar det vatten här. Det finns olika knappar här man kan trycka. Brukar barn tycka rätt roligt. Jag måste erkänna att jag tycker också det är rätt roligt. De hittade på en sån sak när farmor dog att när de blåste ut ett ljus så blir det ofta så här mycket rök. Och då säger de så här, åh, det är farmor som pratar med oss. Va? Ja, titta, nu pratar hon. Och när det är sånt där ljus som ryker länge, då pratar hon mycket med oss. Det är inga bilar att bota här. Det är rätt skönt. När vi nu är på väg mot någonting nytt så kan vi inte definiera det
i andra termer än att vi önskar lycka. Vi önskar alltså någon form av behovstillfredsställelse som inte är enbart materiell och inte enbart handlar om nytta, att vi är effektiva och tekniskt funktionella. Tror du kan planera jättemycket i livet, eller jag trodde det i alla fall, men det visade sig att det kunde jag inte. Jag kunde inte fatta att jag skulle bli sjuk. Jag kunde inte fatta att jag skulle hamna i en situation där jag blev änka vid 43 års ålder. Så livet händer än.